det som fick oss naturligtvis att reagera så starkt, det var ju just hennes ord i relation till när hon har läst 50 sidor in i Anne Franks dagbok. Jag vill inte använda ordet kränkning, för jag tycker inte om det begreppet, men det är en sån förolämpning. Det är så bedrövligt, det är så förfärligt. Men alltså, det är ju inte vår sak att ta ställning till hur partier hanterar sina förtroendevalda som de då har utnämnt till olika poster. Men det jag kan konstatera är ju att det inte är första gången detta händer. Om man nu ska göra en så kallad, jag säger så kallad lite raljerande, men jag gör det för att en så kallad internutredning. De borde vara ganska vana vid det här laget att göra internutredningar. Och det är ju det som är också upprörande. Det här ska inte ens behöva hända. Och det händer gång på gång. Men jag är ändå glad att man snabbt har agerat. Och vad det leder till, och det kan jag inte ha någon synpunkt på, måste jag säga.